Vi kör. Så där. Det var skönt. Nu är priset på plats. Ja, nästan färdigt inför imorgon. Nästan färdigt inför imorgon. Perfekt. Vad är det som återstår nu igen då? Ja, men det är lite småfix och sen se till att alla kommer på plats här imorgon när bygdebataljen startar klockan 12. Ja, det ska bli väldigt kul. Det här är ett vandringspris har jag förstått det som att den kör vi nu att bygdegården ska fightas om inte bara detta året utan kommande år också. Och någon plakett eller någonting här blir det också. Det blir riktigt kul. Undrar vem som vinner första året. Men när var det nu på torget? 17:30 var det va? Ja, för start klockan 12 och 17:30 är finalen. Och sen fortsätter vi till konserthuset klockan 6. Då är det mat och dans och harvesters. Jag har hört att det ska bli en riktigt bra fest där borta på konserthuset. Visst är det så? Alla åldrar är välkomna va? Definitivt. Och sen tänker jag att det följer med en bra team spirit också från tävlingarna under dagen. Så det blir nog bra gäng både för de som har varit med och tävlat och de som bara kommer på festen. Alltså både kropp och själ går till konserthuset. Alltså. Vi tar med oss den andan. Ja, men det ska bli riktigt kul. Jag har hört att det är bra domarteam också som ska hålla koll på detta. Vet du vilka som ingår? Kommunstyrelsens presidie har vi ju. Så ni är ju ett starkt gäng. Du är Kent och Petter. Just det, så var det. Bra. Är det något annat vi ska tillägga, tror du? Om man vill följa med som supporter så kan man ju antingen åka med i de här turnébussarna eftersom vi turnerar runt hela dagen. Eller så kan man titta på livesändningen här inne i Bellmansalen. Eller så får man bara komma på festen och fira vinsten helt enkelt. Just det. Och man kan faktiskt dyka upp till bygdegårdarna också på de olika hållpunkterna. Där blir det också lite bus under vägen. Och mat i Flo och Sal bygdegård om inte jag minns fel. Det var väl egentligen det vi tänkte säga, att se till och kom bara.